Som sagt, we are failure. Fan, vad är det där för något? Var? Vad gjorde han? Men. Ja, klarar man familjepizza själv och lite annat så klarar man ju fan det. Ja, där fick jag en följare. Vi får nu vänta. Milkshake nu kan vi ta. Nej. Låt vi bara inte vänta. Är det bara den? Nej, det kan det inte vara. Eller? Jävlar. Det är 100 stycken. Nej. En följare för 100 nuggets, exakt. Han berättar för sina kollegor. Följarna rullar in. Exakt, Rob. Exakt. Då har du kontakter med MC Donalds, vill jag. Det har jag. Alla vet vem jag är sen. Du borde ha fått rabatt. Ja, faktiskt. Det borde jag. Ja. Ska vi på nästa gång? Ja. Två. Tre. Tack. Fuck, jag tål. Jävlar. Vilken påse är det? Helvete! Ja, eller hur, Rappa? Jävlar alltså. Fucking hell. Hur fan ska jag kunna sätta i parkering? Okej, nu har jag ju en timme. Satt du den också? Så gör man det. Så. Så. Jag stänger låset själv. Okej. Okay. Gör det något om den inte står igång? Nej, den kommer gå igång snart. Det kommer den. Okej, guys. Okej, vi har 100 stycken här. Som man kan se, visa. Timme, ja. Vänta lite. Nej, det startar nu. Vänta. Så har vi en. Du kan ju inte sätta den här. Jo. Här har vi två. Här har vi... Jävlar! Här har vi tre. Tre stycken. Vänta, håll du. Här har vi... Fuck. Vänta. Här har vi fyra. Och sen här... Vänta. Ännu mer. Det där är 80 stycken. Men vad är det lilla? Dipsåsen. Ah, det är dipsåsen. Okej. Ja. Vänta. Ah, här har vi fem. Fem stycken. Och sen är det liksom 15 stycken. 15 stycken sådana dipsåser. Fem stycken. Kan jag inte göra så? Jo, så kan du göra. Jag har sett den på den. Gör det. Hur fan... Ska man vrida den? Vad är den då?
Okej. Fan, nu syns inte du. Jo. Nej fan, min mobil. Nej fan. Är ni kvar? Är ni kvar? Är de kvar? Japp. Det är de. Okej. Fem stycken lådor. Och här är... Jävlar. Här är 20 stycken i varje. Här är 20 stycken i varje. Fem stycken lådor. Okej. Öppnar du några där så länge. Så vi kommer att... Vi kommer att... Ja. Men vi gör så här, dricken kommer nog ramla ut snart. Fuck. Men jag har sett dricken någonstans. Men får du dricka på den här kärnan? Ja. Ja, ja, men den kan... Men sätt den kola då, det är nog det du ska ha, eller? Ja. Vänta. Så jag tar den här. Ta den där. Vänta, det är för mycket. Okej. Sugrör. Men vänta. Men vad fan, min snus? Fan är alla... Vilka då? Sugrör? Men fuck! Det är fullt med snus i den. Ja, jag vet. Alltså, fan vad äckligt. Ja. Jag får städa bilen sen. Förlåt. Så, vänta. Fan, det går inte att röra sig ens. Så. Visa timer. Absolut. Vi ska bara få rätt på allting här. Men det ser väl bra, va? Ja. Du måste se det bra nu. Ja. Vänta. Så. Okej. Vi suger. Okej, guys. Då börjar vi med första lådan. Vänta. Första lådan. Vänta, ja. Fixa lite så att jag kan titta. Om när som helst. Börjar med första lådan. Timer. Timer, ja. Så min första här nu då. Vänta. 1, 2, 3. Med alla 80 stycken. Alla 90 idag. Spara dem ett barn. Men inte då imorgon. Ja. Jag spät upp dem för både du och jag. Det är ingen fara. Det är ingen fara, mamma. Jag har ju det. Ja, då. Det servar dig. Så bara käka. Så bara tänk man på att äta lite. Mm. Du behöver dricka. Jag älskar dig också, Antti. Så bara att jag ska dricka så tar jag dricka till mig. Bara för att du ska försöka få bara fokusera på att äta. Fan vad du sölar ner dig själv. Ja, ja, på ett grön. I'm walking on
Hype! Kom igen, hype, hype! Woop, woop! Smittspridningen av covid-19 är just nu stor i Europa och det finns tecken på att den är på väg. Jag måste ha lite vatten. Eller ha kola. Lite mer. Vänta. Så. Tack. Får vi se. Är det slut?
Va? Mycket tick har du på. Mycket. Inte en chans. Visa om du vill det. Jag har gjort 40 redan. Du har 30 kvar. Nej. Jag kan lova att du inte kommer sova. Jag vill bara stanna här. Det var den första kärleken du klarar. Vi ska inte gå iväg. Åh fuck, 48 minuter på. Jag behöver inte ta det så jävla snabbt. Det är upp till dig. Ja. Faktiskt. Åh, fuck me. Jag behöver inte ta det så snabbt för det är 48 minuter kvar. Det är jättelänge. Ja, men man ska skjuta och gav det en timme. Ja. Åh. Jodå! Tänk om man spyr, ja då får man ju bilen. Ja, ja. Åh! Sen bara springer bara, men jag klarar det! Ja. Jag bara, va? Åh! Det är den. Det är slut nu. Ja, den är slut. Nästa. Fuck me. Nej. Åh! Desto fortare, desto fortare slipper du äta. Nej, jag klarar inte. Jag har kört 48 stycken. Jag klarar inte. Du kan bila stort. Ja, jag kan bila. Det är jättelångt kvar. Vänta, vänta. Det är långt kvar, guys. Det är jättelångt kvar. Jag har 45 minuter kvar. Jag har 45 minuter kvar, så det är lugnt. Jag kan faktiskt vila. Det här är lätt, så. Sa du det? Det här är lätt. Kjellberg, nej men du, han kvittar. Ja, ja. Kjellberg. Du sa ju. Ja, lätt, ja. Åh, fuck me. Tänk så här, Ville. Det här kanske är det första challenge vi klarar. Ja. Bra. Hittills har du inte klart med någon challenge. Jo, en. Innan. Ja. Åh, fuck mig in i det här. Det låter som ska föra en baby. Ja. Åh, typ. Åh, fuck. Åh. Han går på autopilot på. Vad blundar jag? Autopilot, ja. Ja, ja. Klarar jag 60 ifall? Klarar jag 60?
Nej, det är nästan klart 60. Andas nu. Ja. Men det är inte bra att vänta för länge heller, för då känner du att du är mätt. Ja. Det är bara att tugga på och svälja. On a beautiful day. Ville hitta den rätta. Och då såg jag en tjej. Och jag sa hej på dig, jag vill ligga med dig, så ta av din blick. Jag klarar 60. Det är bra gjort. Ja, det är bra gjort. Och jag sa hej på dig, jag vill ligga med dig, så ta av din blick. Nej, jag klarar 60. Släpp en dricka. Det blir svårt. Nej, det blir svårt för dig, så ta en dricka. Oh. Fuck! Vad ska du göra med det som blir kvar då? Spara det till morgon. Nej, det kommer inte vara gott imorgon, men jag sparar det till morgon. Jag tar det i frysen. Nej, jag klarar det. Jag klarar det. Nej. Nej, jag klarar det. Nej, ja. Jag klarar det. Jag klarar 20 minuter. 20 minuter klarar jag. Vänta, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 44 stycken klarar jag. 44 stycken klarar jag på 20 minuter. Klå det. Då är tid kvar. Ge inte upp. Nej, men jag klarar det alltså. Jag mår skit illa. Så 44 stycken på 20 minuter. Fattar ni hur jävla bra det är? Nej, men alltså försök själva. Försök själva. Det var 6 kvar lådan. 54 stycken på 20 minuter. Nej. Nej, men alltså ärligt. Fattar ni? Försök klara själva, guys. Ja, ta det nog. Fattar ni hur bra det är? Du har